Att jag körde serien delar med det, så det är inte bra. Så att, jag kör inte serien för jag tycker det är för farligt. Så, men så ville jag så gärna. Det har gått så brutalt bra de sista månaderna här kan man säga. Så kände verkligen att jag ville köra i Borås. Men... Ja. För er som inte vet då, så har Sandra en fraktur på vänster handled och har kört två hit i SM. Första hit blev trea, ja. och andra vann du. Ja. Det är helt fantastiskt. Ja. Lika mycket som det är dumt. Ja, det är väldigt dumt och det är inget jag rekommenderar, absolut inte. Men Jocke Karlsson här på Kava, så han har ju tejpat handen så den går ju inte att röra. Så att, utan han så hade ju inte det gått såklart. Jag hade ju tänkt åka med, jag fick ju gips först och sen fick jag nog tåstan hade jag tänkt att köra med så. Men han sa att det är bättre att tejpa. Så att. Vi gratulerar dig verkligen till din fina körning idag. Tack så mycket, det var riktigt roligt det här. Varsågod av dem så här.